Idag tänkte jag, som ni ser i titeln, jämföra äkta Wheel-tekniksborstar med fejkade. Och jag ska förklara hur det kommer sig att man ser att de är fake, vad jag tycker om kvaliteten på de fake och de äkta, och vad jag föredrar. Så fortsätt att kolla! Här har vi de fejkade och här har vi de äkta Wheel-tekniks. Wheel-tekniks, du get it. Jag har inte de direkta dupes, alltså exakt, som man kan jämföra precis så, för att jag har liksom inte alla Wheel-tekniksborstar och de fejkade är inte allihopa exakt som Wheel-tekniks heller. Så skitsamma, vi kör igång så kommer jag förklara nu vad skillnaden är. Det här är två fejkborstar. Ena står det Jorsna Professional Brush på, den rosa. Den guldiga står ingenting på. Den guldiga är en bättre kopia av en Wheel-tekniksborste. Den är lite mer så guldig som den äkta Wheel-tekniksborsten är. De är inte riktigt samma färger. Den har det här lilla gummihandtaget, men inte lika mycket gummi. Lite mer lättare gummi. Den rosa här har mer plast. Jag vet inte om ni ser att den här är matt och den här skiner liksom. Ja, och typ den rosa kan man lyfta den sådär, men det är bara limma om man känner att man vill göra det. De här då kan släppa lite hår, alltså det är knappt någonting alls. Jag har använt dem ganska mycket, nu är mina borstar tyvärr skitiga för jag har sminkat med dem. Men de tappar hår, men det gör ju alla borstar någon gång. Men de här, ja, förväntar man sig kanske av att de tappar något hår. De här borstarna kostar cirka 15 kronor styck på eBay, eller så kan du handla typ 5 pack för 80-70 kronor något där med frakt. Jag kan försöka länka lite på olika sidor där ni kan hitta dem. Finns i rosa, guld och även i blått. Jag har inte den blåa. Och jag har inte alla kollektioner i den fejkade. Jag tänkte att jag ska liksom förklara här vad skillnaden är lite. Här har vi en buffing brush som är en äkta från Wheel-tekniks. Och här har vi en buffing brush som är en fake. Skillnaden, jag vet inte om ni ser, men den här är lite mer mattare guld, den äkta. Och den fejkade är lite mer glansigare guld. Sen ser ni den äkta är rak ner till och den fejkade är lite mer vid ner till, om ni ser det. Om jag sätter den så här ser ni att den äkta Wheel-tekniksborsten är någon millimeter högre än den fejkade. Jag vet inte om jag egentligen ska köra den här fake mot en, vad heter den, face brush. Den här, det finns ju någon sån här lite mer stiff från Wheel-tekniks. Den har inte jag, så att jag kör den mot den här buffing brushen. Det ni kan se skillnaden är här, vet inte om ni kan se här riktigt, men då är det att den äkta är mer avlång och den fejkade är mer rund. Den fejkade är sjukt mycket mer kompakt än den äkta. Jag föredrar faktiskt mer kompakt om man ska buffra in. Den här buffing brushen från Wheel-tekniks, den äkta varianten då, tycker jag helt seriöst inte gör det ska jag göra. Den är som sagt smalare, lite större då. Jag vet inte om ni kan se att den liksom blir vidare upp till här jämfört med den som är fake. Jag provade sminka mig med dem båda på ena halvan med denna och ena halvan med denna. Och jag tyckte att för den som var fejkad som är inte äkta, tyckte jag gav mycket bättre resultat än den som var äkta. Så helt enkelt, av de här två borstarna så föredrar jag faktiskt den som kostar 15 kronor. Och den här kom ju en core collection, så man kan inte köpa den här för sig. Men den kostade runt två... Ja, min core collection köpte jag för 219 kronor på Coco Panda. Men annars kostade den 300 spänn i butik. Och de har lite mer gummi. Det här svarta är lite mer gummiaktigt i de äkta Wheel-tekniks. Annars är de här en väldigt, väldigt bra kopia av dessa borstar. Så jag har en liknande som borste i rosa. Och den här är lika kompakt. Just det, hur softa de är, alltså hur lena de är. Exakt likadan som en Wheel-tekniks. Du kan inte känna skillnad nästan. Wheel-tekniks har lite mer, alltså den är ju mycket mjukare här, så den blir lite mer soft på ett sätt. Men om man gör så här på den som är fake, så alltså jag känner ingen skillnad, de är exakt lika mjuka. Sen så har vi den också som är från Core Collection, och så har vi denna som är fake. Här kan man se skillnaden ganska rejält. Den här är lite mer, vad ska jag säga, tapered brush. Jag vet inte riktigt vad vi kallar det på svenska. Ja, den är liksom rundad upp till, fast ändå smalare än av på något sätt. Den här är ju bara rund. Så där ser ni skillnaden där. Och sen ser ni skillnaden på den som är fake, att den är vid ner till. Och den här är helt rak från Wheel-tekniks. Denna borsten som är fake
är en av de dåliga exemplaren jag har fått. Jag tänkte om alla är såna här, för jag har inte köpt om den. Men den här är mer, alltså den är ju len så, men den är mer plastig på något sätt. Medan den här från Uteknics, den bara är jättesmooth liksom. Den är, det här är min favoritborste från Uteknics, helt klart. Den här faktiskt, den fejkade, skulle jag inte rekommendera. Den är, alltså man känner verkligen att det inte är bra kvalitet och den är hård. Jag använder den till att blanda ut min concealer, men alltså den sticks sen till slut. För man känner att det är så pass fejkad borste som det går typ. Så att den här är faktiskt den borsten jag inte tycker om av de fejkade. Sen har vi en till borste och det är denna som är en Snestel borste. Jag använder faktiskt inte denna jättemycket. Och jag har inte stippling brush och de här från Uteknics heller, så jag kan inte jämföra denna. Men det jag vet är att folk älskar att använda den här till contour. Alltså för att den liksom, i och med att den är platt så, så har den ju lite skarpare sidor. Och de får så här perfekt skarphet med denna typen bara på ett drag. Så jag ska faktiskt prova den. Jag tänkte med cream contour och se om det funkar. Summan av kardemumman, ska man köpa fejkade eller äkta Uteknics borstar? Och det är helt smaksak. Jag föredrar ju äkta Uteknics borstar för att jag är lite märkesnöd när det gäller så. Det är jättefjantigt. Egentligen ska man, alltså egentligen kan jag skita den för att jag tycker att de här är minst lika bra. Sen har ju inte de här fejkade borstarna hela utbudet av Uteknics, så det är lagt det man kanske vill komplettera i så fall. Men alltså för 5 borstar, typ 80 spänn med frakt, tycker jag definitivt att det är värt det för de fejkade. Dock som sagt så skulle jag undvika denna borsten för att den tycker jag inte alls är bra. Generellt för er som kanske vill skaffa liknande sådana här borstar men inte har råd och känner att 80 spänn med frakt och allting kan man faktiskt ge, så tycker jag definitivt att ni kan köra på de här, för att ja, det tycker jag är värt det, definitivt. Och ni som vill betala lite mer, absolut kan ni köpa Uteknics, men de här är typ lika mycket bättre. Hoppas ni tyckte om den här videon, glöm inte att följa mig på Instagram och nominera mig jättegärna till Guldtuben i årets löfte. Då går ni in där, loggar in på Facebook, skriver i Nathalie Stalsvik och sen så bara nominerar ni mig. Det hade betytt så sjukt mycket. Tack till alla er som redan har nominerat mig skulle jag säga. Ja, det var den här videon. Hoppas ni tyckte om den och att det gav någonting och att ni fick tips. Och ni vet hur ni ska göra nu framöver. Så ses vi i nästa video. Hej!